Karlsson är alltså kontroller på Falun kommun. Tidigare kommunfastigheter, numera då, serviceförvaltningen. Men jag har jobbat som inköpare ända sedan 1985 inom staten och inom kommunen, både i Borlänge kommun och Falun kommun. Så det är väl i grund och botten inköpare, men, eller upphandlare, om man kan säga så också. Jag skulle presentera då hur Falun valde att gå till väga i det här projektet. Det är också så att det som föregick hela projektet var ju då det här samarbetet med Lyngdal, där vi jobbade fram alla grunddokument, kan man säga. Och det som är grund och botten var villkoret, det var ju då att vi skulle bygga då framtidens äldreboende. Och Ronny tillsammans med sin personal i Lyngdal och Falun då med Jonas Hampus och sin personal har jobbat fram då det här funktionsprogrammet som är, kan man säga då, det framtida äldreboendet. Och det har även legat till grund i de upphandlingar som vi har gjort i Falun. Vi började med arkitekt. Upphandlingen. Och det som vi ansåg vara oerhört viktigt, kan man säga då, för de arkitekter som skulle vara med och forma det här äldreboendet, det var att de verkligen förstod, så att säga, innebörden utav det här funktionsprogrammet. I annat fall, för arkitekter, de är ett eget sällskap, och de vill rita liksom flashiga byggnader, men det var inte alls det som det handlade om, utan här var det verkligen att vi skulle få fram det framtida äldreboendet. Och vi jobbade väldigt hårt med underlaget, och vi har alltså gjort en selektiv upphandling. Det innebär att vi presenterade underlaget, och det har vi annonserat både i Sverige och i Bryssel, och vi fick 4 stycken arkitektföretag som anmälde intresse att vilja vara med och delta i byggandet av det här framtida äldreboendet i Falun. Och vi fann dem alla 4 att de var kvalitativt bra att kunna vara med och tävla, så att då fick de hela underlaget efter att de hade blivit godkända, så att säga. Och det innebar att de skulle beskriva utifrån funktionsprogrammet en innovationsnivå, ett utvecklingsområde och ett gränssnitt med en oerhört mängd frågor som alla har utifrån det här funktionsprogrammet. Och det visade sig i när vi gjorde utvärderingen sen att 2 utav dem, de låg, kan man säga, i topp, och de hade förstått uppdraget. De övriga 2 arkitekterna, de var nog mer lite traditionella, så de hade inte alls egentligen förstått uppdraget. Vi kom i alla fall fram till en vinnare, och det är det som vi håller på nu och bygger ute i Hälsingården. Så det är vi mycket stolta att vi har fått, alltså en arkitekt som verkligen har förstått innebörden utav det här. Så att det ska bli oerhört spännande att se sen när bygget är klart hur ni från omvårdnadsförvaltningen kommer att tycka att det här har utfallet. Det ser vi med stor spänning fram emot. Men utöver arkitekt så behöver vi även ha konsulter. Och vi har ju inte själva resurser på Falun kommun, så att säga, för att göra färdigt ett helt bygge och ett helt hus. Så därför gjorde vi även en konsultupphandling, och det kan man säga då att det kanske är ännu svårare att få traditionella konsulter att jobba i ett sånt här projekt.
där man ska bygga framtidens äldreboende för att få fram innovationer. För här handlar det verkligen om innovationer. Och det vi tyckte var lite tråkigt, det var alltså att vi fick faktiskt bara 5 stycken anbud. Normalt om man söker konsulter, det finns miljoner konsulter alltså i Sverige, men vi fick alltså bara 5 företag som var villiga att anmäla intresse att vilja vara med i det här projektet. Och det är lite synd faktiskt. Men vi har i alla fall fått de konsulter inom de områden som vi har efterfrågade. Och så att det har varit bra i sig. Men det har varit en resa även med konsulterna att verkligen jobba i det här projektet. Och sen kommer vi till vårt stora, det vi kallar då för Falumodellen. Vi har alltså splittat hela huset i förvarande, det är alltså 22 upphandlingar. Och det ni kan läsa här alltså, det är från grunden. I och för sig så börjar vi att riva lite också, men om vi räknar bort den så är det alltså, det är grund och stomme och badrum och brandlarm och byggarbeten och så vidare. Det är alltså 22 områden som vi har gjort upphandlingar på. Och det är, kan man säga då, utifrån vad vi vill ha haft och fått fram i det här bygget. Så det har varit en utfordring i sig. Vi har också den stora vinsten som vi har sett med att göra på det här sättet. Det är alltså att vi har brutit ner upphandlingen i de här delarna och för att öppna upp möjligheter för de små och medelstora företagen att få vara med i vårt bygge. Har vi gjort en traditionell upphandling, då kanske vi hade fått 2 eller 3 anbud med stora byggare som har i sig upphandlat alla underleverantörer. Men nu har vi brutit ner för att de små och medelstora företagen ska kunna få vara med och tävla i de här upphandlingarna. Och det tycker vi att vi verkligen har lyckats med. Vi har fått många nya företag som vi aldrig har varit med i Falu kommuns upphandlingar. Och det har varit en intressant del att följa. Och flera av de här, de har till och med sagt till oss att de lämnar normalt aldrig egna anbud. Utan de jobbar bara mot stora entreprenörer. Så det har varit intressant. Utav alla de här 22 upphandlingarna som har gjort oss har vi alltså fått 73 stycken. Och i stort sett kan man säga att det är bara små och medelstora företag som har lämnat anbud. Jag tror att det var 90% kommer dessutom alltså ifrån den närliggande regionen. Man säger att det är Falun, Gästrikland och Värmland. Det är få som är utanför vår region egentligen. Det som vi också har sett, det är att det har varit en ganska stor spridning på anbuden. Så att ni ser det alltså, det skillnaden mellan lägsta och högsta anbud totalt att på alla de här 22 upphandlarna, alltså det är så högt alltså som 24 miljoner svenska kronor. En fråga här. Ja. Det är 24 miljoner, har ni tagit alla lägsta anbud och alla högsta anbud i varje fack? Ja, så är det. Utöver så att säga de upphandlingar som vi gjort så har vi utnyttjat några av våra ramavtal och det har vi gjort så att säga bara utifrån kan man säga, tidsaspekter så att vi har funnit att det har varit lämpligast att istället för att göra en upphandling och kanske dra ut på tid så har vi funnit att under byggets gång att det har varit lämpligare att utnyttja då våra ramavtalsparter istället. Och det är lite grann på gott och ont. När vi upphandlar så får vi liksom ett fast pris. Upphandlar ramavtal så är de liksom på timme och då måste vi vara med och styra och leda
så att vi ser att de är effektiva. Ja, det är, i princip så är det Falun-modellen kan säga. Jag ska också säga då liksom att vi gjorde en egen speed dating i Falun inför de här handlingarna som har gjorts. Och där vi bjöd in så att där både entreprenörer och konsulter till vårt kontor här i Falun. Och det var också en intressant dag som vi hade, för att de konsulter och leverantörer just då, alltså innan vi hade kanske riktigt hunnit presentera det här förslaget, de var långt ifrån så att säga de innovativa företag som vi ville nå egentligen. De var mer traditionella och traditionsbundna. Men jag tycker att den här resan som vi har gjort med Lyngdal, den har gett oss otroligt mycket. Och det har varit en intressant del att följa hela det här inobilt. Därför att det har verkligen inneburit att vi har lyft, tycker jag, alltså de flesta av de här medverkande företagen till en innovationsnivå. Så det har varit intressant och det hoppas att Falun kommun ska fortsätta med. Ge Hans en applåd. Det här är ju en smärre revolution. Ja, det är det verkligen. I alla fall när det gäller siffror. Ja, från absolut. Från 2-3 anbud till 73. Ja. Det är väl en revolution. Ja, absolut. Men någon måste ju ha tagit på sig ett stort jobb och samordna det här. Är det Falun kommun? Ja, det kan man säga. Man kan inte köpa upp den tjänsten. Nej, vi är ju några stycken som jobbar med det här, självklart. Men visst, det har varit en stor uppfordring. Men jag tycker att det är oerhört intressant att jobba på det här sättet. Ja, det förstår jag. Ja, absolut. På det. Ja, absolut. Ja, vad spännande. Är det någon som har någon mer fråga här nu? Ja, där ser jag en hand. Är den på? Pia Ibusson heter jag, omvårdnadschef i Falun kommun. Jag undrar lite, du sa att det finns ju hur många som helst och det var 5 stycken som var intresserade, sa du i början. Det var konsulterna. Då tänker jag, så vet man varför det bara var, varför inte konsulterna visar intresse, vet man det? Jag tror kanske i och för sig att det var våra underlag som var så att säga då, så jag ska inte säga komplicerade, för det var de inte, men det får, vi angav så att säga att de skulle lägga ner ett ganska stort jobb, men det var så att säga för att vi skulle verkligen få dem att förstå innebörden av funktionsprogrammet, så att de verkligen förstår vad de skulle liksom ge sig in i. Jag tror att det möjligtvis var det. Och det var 4 arkitekter, eller samma bild? Ja, möjligtvis. Å andra sidan så kan man säga så här då, att när det gäller arkitekterna så fick de också en egen dessert för det egna jobbet som man la ner. Så att de hade en verklig morot egentligen att vilja vara med. Så egentligen det du säger är att det tar tid att lära gamla hundar att sitta? Ja, säkert. Och så har du en fråga där på Saras. Jag heter Sara Philipsson, kommer från Linnéuniversitetet. Jag undrar, för att sätta de här 24 miljonerna i perspektiv, hur stor är offertsumman totalt? Ja, du menar den, vilken budget vi har att röra oss på? Ja. 86 miljoner. Ja. Så det är alltså en tredjedel? Ja, det kan man säga. Så att det är en helt fantastisk siffra. Ja, det låter helt otroligt. Ja. Ja, du måste få svara. Du kan inte smita från frågan. Varför heter du kontroller? Är det någon strategi bakom att du gör ett annat jobb än tidigare? Ja, det kanske är lite mer än bara vara
upphandlare. Nu kommer vi. Ja, utan så att jag är ju med även i liksom, processen på ett helt annat sätt kanske. Hela processen, ja. Så du följer upp vad som händer. Ja, ja, det kan man säga. Men vi är ju ett team naturligtvis, självklart. Jag förstod det av oss. Ja. Ja, var det någon mer fråga? Vi hinner någonting. Alla ser kaffesugna. Ja, men då kör vi väl på det då. Vi har kaffe ute någonstans. Och det är, då ska vi ska tacka dig igen en gång med en applåd. Och så träffas vi här då. Ja, vi ska vänta på det. David, känner du nå? Och det är ju ganska morsomt då, att ge dig där hela Dalahästen. Ja, visst, absolut. Absolut, tack.